200 meter. Vi vill lika väl att bara ta det på en gång. Vi ska ju upp dit, men ta den först. Tread on what was once no surprise. You are waste. I am quite the flow of Azoth that feeds this fountain. What is that? Det här är något jag inte sett förut. Här inne.
Well, the fountain is corruption. Locking you have done. You are because corruption's power feeds the ego. Your water. Petal cap, river crest them. Oh, jag tror det skulle vara Brightwood. Som vi kan köpa de där grejerna. Petal cap och Rivercrest stem. Jag tänker inte köpa de här, så mycket vet jag. Ska se här. Everfall. Så skillnad. Då ska vi se, jag ska köpa 3 stycken.
3 stycken. There now, that will afford you some protection. Your sincerity, but that may be impossible, but be merciless. Confront the corrupted at Ebonrock Cavern. Vi fixar det här. Ska vi in här?
one-night stand. I heard the cries from Imp. Your request has been granted, human. You should realize that this required a sacrifice. Travel to Fisherman's Bend. A gift to be given freely again. Still, you are a fine representative for humanity. I hope this seed protects you well. Så det här är ytterligare en del till staven, men jag vet inte hur många delar det är kvar. Jag hoppas en till bara. Det skulle vara riktigt bra om det bara är en till. Det bästa vore egentligen om det nu liksom säger bara, ah, du är klar, så bara. Ja. Det skulle ju absolut vara det bästa, men sån tur har vi inte, tror jag. Nu gick det där ganska snabbt i och för sig, eftersom vi köpte saker. Och relativt billigt för den tiden, 200, det är helt acceptabelt tycker jag. Den här spottar uppe. Nej. Icke. It is a relief to see you. I am not surprised. Before the next, you get zero. A not insignificant quantity either. Silveringot. Det kan vi crafta faktiskt. Så det behöver vi inte köpa. Tror vi kan tillverka det. Jag hoppas det. Letar vi efter en smälter. 5 silveringots. Ska vi upp hit? Så kan vi väl öppna lite. Så, då drar vi.
Jag tror jag vet vart den är. Jag har sett den förut. Nu kör vi. Sådär.